kväll, boffren. Ja, tack. Ja, följ mig. Tyckte det var lite besvärligt ta sig upp här för rampen. Där fanns ingen riktig trappa jag kunde... Alltså, blir det här bra? Det här blir bra. Det här blir jättebra. Och tack så mycket då. Men sen hade jag ju förväntat mig kanske att jag sitter på en stol. Jaha, en stol. Just den här har ju med sig sin stol, så att säga. Men vänta, så ska jag se. Du ska inte behöva sitta på golvet. Nej, tack. Det här var den enda jag hittade. Ja, se där. Där har vi en stol. Ja. Tack ska du ha. Den ser ut att funka alldeles perfekt. Mm. Oh. Jo, jag skulle behöva använda toaletten. Nej, det finns ingen toalett förgående. Men det finns en i huset mitt emot. Men de ligger två våningar upp.